morgon. Jag hade tänkt att vlogga idag, men grejen är den att det spöregnar ute. Jag är inte så skitsugen på ens, alltså på ens gå ut liksom. Fy fan. Ja, god morgon i alla fall. Jag hoppas att ni mår bra. Idag så ska jag... Åh, helvete. Leo. Jag får stå så här helt enkelt. Idag i alla fall. Gud, det här känns jättekonstigt, men ni får vara under mig här nu, för det är så jävla regnigt. Hörrni, jag tar mig till salongen idag i alla fall. Jag ska göra en stor hairtalk förlängning och göra en massa andra roliga saker. Okej, vi ses sen, för jag kommer förstöra min kamera. Puss! Så ska jag sätta i hairtalk extend. Aj. Fuck. Hairtalk extend. Okej, vänner. Alltså jag har precis satt i ett hål. Alltså där är alltså 70 cm. Och min kund, hur lång är du? 1,55. Så att alltså, håret är typ 75 cm och min kund är 1,55. To be continued, kan jag säga. Nu ska vi klippa in det här och alltså kolla vilken som har kommit hem där. Farbror är hemma. Farbror bästis har kommit hem. Det står min fina kund med värsta svallet. Hon är lite blyg, så man får passa sig. Nej, hon har fått Elin-håret nummer ett, helt enkelt. Hon skulle nästan kunna tro att det är jag, eller hur? Det skulle som att du är ganska nöjd också. Ja, alltså så fint. Så stor skillnad. Ja. Så jävla lack alltså. Det går ju inte att ringa dem. Och sen när man ringer dem så bara, det är många som ringer. Och så provar mejla. Ja, men då är det nog fel ju. Ja, man bara, det känns så. Okej, nu ska jag i alla fall käka lunch. Och det blir en tuna caddo från Jew and the Juice. Och en spenatdricka. Ja, det är spenatdricka. Alltså jag ska precis öppna min macka. Och så ser jag den här. Jag tänkte bara, oj, vad är det här för trevligt? Ha en underbar dag, Elin, Joe and the Juice. Och jag undrar lite så här, vem är det här? Alltså, ville han någonting med mig när jag köpte min lunch? Jag tyckte det var jättefint. Alltså, kom, jag vet inte om ni som har följt mig länge. Jag har en kund som är så jävla snygg. Som har en kort bob liksom, och hennes så här isblonda hår, och jag bara, jag har inte sett henne på jättelänge. Det ska bli skitkul att se om hur hennes hår ser ut nu. Det med pumpen eller hur? Ja. Då är det 020. Ja, men då är det den. Sådär, något annat. Nya looken. Det är ganska många som är slut, men de som finns kanske någonting som... Nagellack, och du har kanske... En nagellack har jag. Men jag är lite sugen på läppar. Läppar, de har fått olika nya färger. Alltså jag gillar ju såhär matta. Så matta. Det finns ju ganska många som är matta också. Mm. Jag gillar inte såhär gloss. Den här är ingen... du gillar bara... Vet du vad? Matt. Eller om du har något annat märke. Du menar matt, helt matt som läppstift, matt. Ja, typ som liquid läppstift. Okej, okay, ja.
Den där var ju tjej, färgen var ju den, jättefin. Den skulle passa dina färger, absolut. Så att, men då provar jag gärna en sån. Absolut. Ska se, jag ser inte något. Kan du hjälpa mig? 338. Jag bara det är ingen fara, jag hade inte heller sett den. 338, ja. Alltså jag fick ju värsta feelingen och gå och shoppa. Så nu har jag varit och shoppat lite smink. Och hon var så gull, hon som hjälpte mig. Så det var super, super kul. Jag ska i alla fall gå vidare och... Alltså när man inte har någonting att göra, då kan man lika gärna gå och shoppa, eller hur? Okej, när man inte... Eller när man fick en lucka, då går man och shoppar. Alltså de på Lens, de kollar på mig som om jag vore helt dum i huvudet, verkligen. Gick runt där med en kamera och alla tante lurer bara... What the fuck you doing? Men jag handlade min älsklingsparfym all time. Och så en min nya foundation. Så ser den ut. Jag älskar den här foundation. Jag har använt den 700 gånger. Jag visat det också hur många som helst. Sen så tipsade ju hon som hjälpte mig, en kollega som var helt fantastisk, mig om det här läppstiftet. Jag ska testa det så ska ni få se det. Men alltså det såg helt fantastiskt ut. Hon var så gullig så jag var såhär typ. Sen köpte jag bara en annan läpppenna på, från Makeup Store. För att den som jag ville ha till den här, den var slut. Så jag bara fan. Och sen så tänkte jag prova Viva La Divas nya typ Perfect Brows eller någonting. Så det köpte jag. Nu snart kommer Johanna och jag är så taggad. Alltså det regnar och det är så dåligt väder och jag fixade mitt hår och det gick åt skogen. Och så störde jag mig skitmycket på den extension som satt här, så den sprayade jag bort igår. Så jag har inte så mycket hår fram nu. Men, I'm still flawless. Här sitter vi med min uber fruktansvärt snygga kund, Johanna. Vi ska bättra på hennes bob kan man säga. Den har ju blivit lite tung och trist liksom. Och sen har hon en utväxt nu, tjejsprayat med torrschampo. Men hon har ganska trist utväxt. Och kom ni ihåg som jag sa innan att det var hon bobben med blå blus på sig när jag jobbade på Vanity. Och jag har en liten surprise till sen när vi ska ta efter bilden. För att ni kommer känna igen er. Jag orkar inte. Alltså, jag blir så här läskigt. Alltså läskigt besatt av det där håret.
Klockan är typ 7:30, så att nu känner jag att jag är helt slut, aslökig överallt och bara vill typ hem liksom. Men alltså den här dagen har varit helt fantastisk. Först liksom värsta svallet och alltså på Anna innan, och sen så får avsluta med min alltså fantastiska kund Johanna, och det här håret, alltså jag kan typ inte beskriva hur, alltså vilken typ värme och kärlek jag känner när jag får göra hår så fint som jag tycker, och alltså när man gör så att människor så glada, alltså det, ja det finns. Men jag är i alla fall hemma nu. Jag ska äta, sätta mig och redigera den här vloggen, mysa med min pojk, och jag hoppas att det var kul att hänga med mig idag. Det var lite rörigt, lite virrigt, och lite sådär. Sen vill ju inte liksom alla riktigt vara med på film, och det måste man ju respektera. Men jag är väldigt glad att de kunde som vill i alla fall hänga med mig på min vlogg, och att ni kollar gör mig jätteglad. Men tack snälla för att ni kollade idag, så ses vi snart igen. Puss och kram.